Kon jag till filmmakaren Jesse Klara till Lundmarsch. Ja, nu. Vær kjære seg. Og med 20 fot. Så enda kappen ikke vi at vi Leo, men vi mangler en heirsmessene. Og til at han heirsmessene har vi Herald Johansen og Jåsno. Vi börjar vid kvinnor i omklingon och filmmakaren går gott sättas ner hvis det vill. Vi tar bäge allround-kappingsna och anbudsfinalerna.
ja. Vi börjar vid vid Allround. Och tjök kvinnjunglingon. Nummer 3. Vi 38,833 stion. Blev Sofia K. Hansen ur Støk. Nummer 2 blev Sölja Faj Müller vid 34,432 stion ur HF. Och nummer 1 vid 45,232 stion blev Astrid Bräckman ur HF. Tack för det. Så får vi till kvinnor. Och nummer 3, vi 41,2 stion var Kaspera Danielsen ur Hanna Finnagafella. Nummer 2, vi 42,8 stion blev Marie F. Pettersen ur Støk. Och nummer 1, vid 34,032 stion blev Anna Paula Garsson ur Hanna Finnagafella. Ge den en hand. Tack för det. Så får vi vidare till mansunklingar. Och nummer 3, vi 22,2 stion blev Martin Olli Arke ur Støk. Nummer 2, vid 35,05 stion blev Frøye Langgaard ur Støk. Och nummer 1, vid 46,5 stion blev Torleifur Kristiansen ur Josnon. Och ge den en hand. Tack för det. Så får vi vidare till männen. Och nummer 3 vid 24,1 stie blev Rune Skärhammar ur Støk. Och nummer 2 vid 45,25 stion blev Rania Allansson Dalskar ur Hanna Finnagafella. Och nummer 1 vid 93,3 stion blev Aron Jakobsen ur Hanna Finnagafella.
Och ge den en hand. Tack för det. Så får vi till anbudsfinalen här. Kör kvinnlig omklingon och vi börjar vid då. Och nummer 3 blev Sölja Fajmuller från Hanna Fina Café. Och nummer 2 blev Miriam Kristiansen ur Josno. Och nummer 1 blev Astrid Bräckman ur Hanna Fina Café. Och ge den en hand. Tack för det. Så får vi till förskottnärbar. Och nummer 3, vi 6,2 ministerium, blev Sofia K. Hansen ur Stryck. Och nummer 2, vid 8,4 stion, blev Sölja Fajmulder ur Hanna Fina Café. Och nummer 1, vid 9,4 stion, blev Astrid Bräckman ur Hanna Fina Café. Och ge den en hand. Tack för det. Så får vi till bitan. Och nummer 3 vid 11,1 steg blev Sofia K. Hansen ur Stryck. Nummer 2 vid 11,1 steg blev Sölja Muller ur Hanna Fina Café. Och nummer 1 vid 11,3 stion blev Astrid Bräckman ur Hanna Fina Café. Och ge den en hand. Tack för det. Så är bara gulv efter. Och nummer 3 vid 9,5 stion blev Sofia K. Hansen ur Stryck. Och nummer 2 vid 11,9 stion blev Astrid Bräckman ur Hanna Fina Café. Och nummer 1 vid 11,8 en delt om första platsen omskylda. Här blev på Astrid Bräckman och Sölja blev nummer 1. Och då är fett vi nästa plats till Porsti.
Og først gjør den en hånd. Takk for det. Så får vi videre til kvinnorna, og vi börjar vid loppet. Nummer 3 blev Kasper Danielsen ur Hanna Filmagaffela. Nummer 2 blev Anna Paula Garsson ur Hanna Filmagaffela. Og nummer 1 blev Marie F. Pettersen ur Stryk. Og gjør det med en hånd. Takk for det. Så får vi til forskottenarbeid. Og nummer 3, vi 8,8 stion, blev Anna Paula Garsson. Og etter det var det delt første plass. Vi 8,9 stion blev Marie F. Pettersen ur Stryk og Kasper Danielsen ur Hanna Filmagaffela nummer 1. Og gjør den en hånd. Takk for det. Så får vi gjøre til bita. Og nummer 3, vi 0,06 stion, blev Kasper Danielsen ur Hanna Filmagaffela. Nummer 2, vi 2,6 stion, blev Marie F. Pettersen ur Stryk. Og nummer 1, vi 11,56 stion, blev Anna Paula Garsson ur Hanna Filmagaffela. Og vi klapper. Takk for det. Så er bare gulvet etter. Og nummer 3, vi 2,56 stion, blev Marie F. Pettersen ur Stryk. Nummer 2, vi 11,6 stion, blev Anna Paula Garsson ur Hanna Filmagaffela. Og nummer 1, vi 11,63 stion, blev Kasper Danielsen ur Hanna Filmagaffela. Og gjør den en hånd. Takk for det. Så får vi videre til manns unglingar. Og vi begynner ved gulven. Nummer 3, vi 6,6 stion, blev Frøye Langgaard ur Stryk. Nummer 2, vi 2,2 stion, blev Marsten Olli Arke eisen ur Stryk.
Og nummer 1, vi 11,05 stigen, blev Torlaug Kristiansen ur Josno. Og gjør den en hånd. Takk for det. Så får jeg gå til beinsvart. Og nummer 3, vi 1,5 stiger, ble Frie Langkort urstykk. Og nummer 2, vi 5,6 stigen, ble Torlaug Kristiansen ur Josno. Og nummer... Varsågod, det er første blås også. Nummer 1 blev Magnus Hansen ur Støk og Torlaug Kristiansen ur Josno. Og gjør den hånd. Takk for det. Så får vi til vinkar. Og nummer 3, vi 4,2 stigen, blev Magnus Hansen ur Støk.